Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Hur mår ni? Jag hoppas allting är jättebra med er. Jag ska ta och göra mig lite frukost. Jag känner mig inte särskilt hungrig. Så bara något litet. Jag köpte matcha pulver för över ett år sedan för att någon som jag följde på YouTube gjorde alltid matcha till frukost och hon pratade alltid om hur gott det var och bla bla bla. Så då tänkte jag, då måste jag också köpa och testa. Och jag har tyckt att det var så jävla äckligt. Vad jag än har gjort, jag har provat med olika sötningssätt, alltså nej, det har inte varit gott, men jag har hittat en sak som gör att det blir gott. Jag tycker fortfarande inte att det är så här, alltså det godaste jag druckit, men det blir faktiskt gott med det här och nu kan jag faktiskt använda matcha pulvret som jag har köpt. Hemligheten är Alpros vaniljadryck. Jag fick precis 2 paket levererade. Och det var så skönt. För att det här är... Det ena paketet har väntat på jättelänge. Eller jättelänge, på några dagar. Och det andra skulle levereras idag mellan 10.30 och 13.30. Och det kändes så jobbigt för att... Jag hade ju tänkt att vi skulle göra saker under dagen. Men då kunde vi inte lämna lägenheten. Men den här kom innan 10.30. Så skitbra. Det första är ett paket från Meds. Jag är så glad att jag har fått det här nu. För att det här är mina minipiller. Och jag var ju alldeles för sent ute med att förnya receptet. Och sen tänkte inte jag på att det var röda dagar när jag beställde här på Meds. Så det har tagit ganska lång tid att få hit det. Vilket har resulterat i att jag har inte tagit minipiller på typ en vecka eller lite mer, och det har gjort så att jag har världens mens, alltså jag har så mensvärk, jag har så ont och har haft i flera dagar nu. Jag har liksom levt på värktabletter och haft min sån här vetekudde och jag hade helt glömt bort hur hemskt det är att ha mensvärk. För att när jag tar dessa så får jag inte, alltså, jämfört med hur det är nu så har jag ingen smärta i vanlig fall. Det brukar göra lite ont, men nu när jag upplevt detta så tycker jag inte att det gör ont. Om ni förstår vad jag menar. Jag förstår aldrig hur jag någonsin kommer kunna leva ett liv utan minipiller, för den här smärtan är hemsk. Men äntligen har jag fått. Så nästa paket är då ett litet skänkorpaket. Okej, då vet jag. Jag vet inte vad detta är för jag har inte beställt någonting. Men det står här att det är från Benefit. Och de skrev faktiskt till mig på Instagram och undrade om de kunde få skicka några produkter till mig. Så då sa jag ja. Så då vet jag att det är Benefit. Alltså, åh, så spännande. Nu ska jag öppna lite. Här har vi det som var i en väska. Det kan jag ha när jag går och handlar. Gud vad fint, alltså den personen som skrivit detta skriver, kan man säga. Jättefin handstil. Jag önskar att jag kunde skriva fint. Så de har alltså släppt en ny primer. Jag har faktiskt aldrig testat någonting från Benefit. Jag kommer ihåg när jag gick typ så här i högstadiet, när de liksom började bli stora och alla liksom pratade om Benefit och sånt här på YouTube. Men, och jag ville ha Benefit smink för alla andra hade det, men jag hade inte råd att köpa det. Så det ska bli jättekul att prova. Jag har faktiskt varit på jakt efter en så här porfyllande primer skitlänge nu. Så jag ska definitivt testa den här. För några dagar sedan så fick jag en jätterolig idé. Och det var att jag ville att vi skulle göra någon form av en staycation. Och en staycation kan ju se olika ut. Det handlar ju lite om att man typ
ska ha typ en liten semesterupplevelse fast typ i ens närhet, eller att man exempelvis inte åker utomlands eller så här. Att man till exempel kan typ ta in på hotell i staden man bor i, eller hyra en stuga någonstans, ni fattar. Eller så kan man göra som, att, som vi har tänkt göra. Det är att vi ska låtsas som att vi är på hotell här hemma. Så vi ska göra det lite extra mysigt, äta lite extra gott och bara göra saker idag som är roliga och försöka ta det lugnt och ja, chilla helt enkelt. Och behandla dagen lite som att vi är typ på ett hotell eller på ett spa fast att vi är hemma. Och detta passar sig skitbra att göra nu i och med vår lilla coronasituation som aldrig ser ut som att det någonsin blir bättre. Det passar ju inte sig så jättebra just nu att röra sig runt på massa ställen och åka iväg. Och ja, man ska ju försöka att hålla sig hemma så gott man kan i den mån man kan. There's a new day that will come again tomorrow. Sebbe har gått upp och vi ska göra lunch. Jag är faktiskt ganska hungrig. Vi ska göra lite nudlar. Jag har svidat om till kläder. Vi ska ut och gå en runda. Vi ska gå lite vid havet. Vi skippar idén med att gå till havet för att det är så sjukt kallt idag. Och imorse var det ändå lite sol. Så jag tänkte att det skulle hålla i sig, men alltså det är så jävla mulet. Så det är ingen idé. Så vi ska bara gå här lite. Kolla på lite fina hus och... Det är man ska bara prata med munken så skulle vi göra råd och typ man kommer ihåg det. Ett hus för 20 miljoner. Tror nog aldrig det kommer hända faktiskt. If only just for a bit. There's a new day to leave behind your troubles. There's a new day. Det var så kallt ute. Ni kan ju se det. Hela mitt ansikte blir så rött när jag är ute och det är kallt. Jag tål inte kyla. Men vi ska duscha. Och så mysa in oss i våra morgonrockar. Jag tänkte bara smörja in mig och sen så tänkte jag faktiskt att jag skulle krypa ner min pyjamas igen. Jag är fortfarande jätteröd i ansiktet. Klockan är lite efter 4 nu. Jag tänkte faktiskt att jag ska börja på maten. Vi ska ha lasagne. Alltså jag kliar så himla mycket på min tatuering. Ibland så reser sig min tatuering liksom och börjar klia jättemycket. Och så är det just nu. Blir galen. Så jag ska bara göra en väldigt enkel variant på lasagne. We'll be right back.
Här har vi den uttagen och färdig. Jag stör mig så extremt mycket på tvätten som vi har här. Jag tvättade igår. Det har blivit torrt nu. Alltså det tar så lång tid för kläderna att torka. För alltså jag jämför med i somras när vi hade torkställningen ute på balkongen och solen står på hela tiden. Då torkade det ju skitsnabbt. Men nu på vintern det tar så jävla lång tid för kläderna att torka. Men här är i alla fall torkställningen. Jag tänker att jag får ta tag i detta. Så är det gjort. Det här är inte så jätte staycation kul grejs, men det behövs göras i alla fall. Vissa av grejerna var inte ens torra nu och de har ändå hängt där i ett dygn nu. Så det är lite frustrerande. Jag hatar när det tar så lång tid att torka för att som nu har vi haft så här jättemycket tvätt också. Och alltså jag kan ju tvätta mer för det tar ju bara en och en halv timme att tvätta. Men problemet är ju att jag har ingenstans att hänga upp tvätten på. För vi har ju bara den ställningen och sen så vill jag ju heller inte ha så här tvätt hängande i hela lägenheten. Så det tar ju så himla lång tid att beta av tvätten just för att det tar så lång tid att torka det. Så det är tråkigt. Men alltså han är här bakom oss. Bortan. Min tanke är faktiskt att jag ska flytta ut från det här badrummet. Jag kommer göra det om några månader för att jag vill köpa en till kommod som jag ska ha under vasken i mitt badrum. För där är ju ingen just nu. Och sen typ göra det lite mysigare där inne. Den främsta anledningen är för att när jag står här inne och håller på med min huvud och sånt här. Jag har ingenstans jag kan sätta min kamera. För jag kan inte ha kameran någonstans här. För det här är spej, alltså här är ingenstans att sätta kameran. Eftersom jag vloggar och sånt här så det kanske låter konstigt om man inte håller på att filma sig själv. Att man vill ha en möbel där man kan sätta kameran. Men eftersom jag liksom gör det hela tiden så vill jag ju gärna ha alltså en hylla i höjd med mitt ansikte. Så att jag faktiskt kan filma. Och det kan jag göra i det andra badrummet. För där är ju ett badrumsskåp. Så det är tanken att jag ska flytta in där sen. Så jag kan ha alla mina saker. Jag har ju redan mitt sminkbord där inne. Så jag har ju redan en del av mina skönhetssaker där. Så då känns det bara liksom mer logiskt att jag flyttar in all hudvård och sånt där. För att just nu så alltså ibland glömmer jag bort att göra saker. Typ smörja in min hud och sånt. För att till exempel hudkrämen kanske står här inne i det här skåpet. Och så duschar jag där borta. Och så är jag lite lat. Och typ bara när man skitsamma. Jag orkar inte gå och ta den i det andra skåpet. Använda den och gå och sätta tillbaka den. Alltså jag måste ha det. Alltså saker som jag använder måste liksom vara rätt framför mig. För att jag liksom ska använda det. Så jag vill liksom underlätta för mig själv. Samma sak, min tandborste är där inne. Alltså det är skitofta jag inte borstar tänderna för att jag typ är här och sen så pallar jag inte gå in där. Som allting bara är samlat på ett och samma ställe så är det mycket lättare för mig att bara komma ihåg allting som jag ska göra. Jag hade först tänkt att jag och Sebbe skulle typ göra någon ansiktsmask tillsammans, men som ni säkert kan se så är jag väldigt röd i ansiktet. Så jag vill liksom inte lägga på någon onödig produkt och irritera min hud ännu mer. Jag har ju väldigt tråkig hud på vintern för det första, min hud tål inte kyla överhuvudtaget. För det andra, jag blir så jävla torr. Så min hud är lite så här bråkig under vinterhalvåret. Åh gud, jag måste ha vaselin på mina läppar, de håller på att dö. Så sjukt torr. CS off at number 10 is Scream, who holds the highest headshot percentage in CSGO. Nu så ska vi försöka sova. Och imorgon så blir det hotellfrukost. Fast det är inte hotellfrukost för det är vår lägenhet, så det är lägenhetsfrukost. Vi säger godnatt på tre. Okej. Okay. 1, 2, 3. Godnatt. Godnatt. Men samtidigt! 1, 2, 3.
Godnatt. Alltså mitt hår sen jag klippte det. Det är så lent och mjukt. Nu har jag inte stylat det utan jag tvättade i förrgår. Gick och la mig med blött hår. Så det var helt kaos när jag vaknade upp. Men nu ser det ut så här och alltså det är så lent. Jag ska ju fixa lite hotellfrukost. Jag har ju tänkt att vi ska ha lite våfflor. Vi har köpt äpplejuice, alltså vi har typ aldrig juice hemma. Men alltså jag tycker att juice hör hemma på så här en frukostbuffé. Man måste ha juice. Jag älskar juice, det är så himla gott. Oh, alltså jag har sånt kli här. Det är helt sjukt. Sen så har jag tänkt att vi ska ha lite frukt till. Det var så gott med våfflor och apelsinen var jättegod. Nu så får det vara lite slut på vår lilla staycation faktiskt. Och återgå lite till lite sysslor som behövs göras här hemma. Jag behöver packa upp 2 paket. De här har stått i vår hall nu 2 dagar. Jag behöver packa upp dem. Det är kattsand. Så det är inget jättekul. Vi fick köpa en annan sort nu senast när jag beställde, för att den vi brukar ha, den var helt utsåld. Vi brukar, det är samma märke, men det är den i plastpåse som vi brukar ha. Och den här smaken, höll jag på att säga, doften har vi heller inte haft på kattsanden innan. Men förhoppningsvis så funkar det lika bra. Här är den. Selma håller redan på och inspekterar. Jag ska bara fixa lite med en story för att jag ska lägga upp en story på min Instagram där jag berättar hur jag har lyckats få fina och starka naglar. Alltså jag måste verkligen bli bättre på att använda min Instagram för att, alltså jag uppdaterar typ aldrig. Jag försöker verkligen uppdatera på stories alla dagar som jag liksom inte vloggar, för att jag tycker det är lite tråkigt om jag vloggar och samtidigt visar allting i story innan, så är det ju ganska tråkigt att se på vloggen. Det är ju tråkigt att se det 2 gånger. Så när jag vloggar så lägger jag oftast inte upp någonting på storyn. Det är samma. Men jag försöker verkligen de dagar jag inte vloggar att lägga upp på min story. Men jag har jättesvårt för att komma ihåg det och sånt här. Alltså jag tror mycket grundar sig i att jag inte tycker det är så kul. Alltså jag har sagt det innan, men jag tittar typ aldrig på folks stories. Jag tycker bara det är ett ganska tråkigt koncept. Alltså jag har aldrig förstått alltså varför Instagram skulle börja med stories. Jag tyckte bara det var så här jättetråkigt. Och det tog flera år innan jag faktiskt la upp någonting på min Instagram story. Men ja, jag försöker i alla fall. För att jag vet att folk som
följer mig väl för att man vill se vad jag gör. Så då får jag ju uppdatera lite. Och jag måste bli bättre på att faktiskt uppdatera saker i mitt flöde. För alltså, jag tror jag har lagt upp en, kanske två bilder den här månaden. Men jag har satt som ett mål för mig i februari att jag ska ha en dag i veckan där jag jobbar med Instagram-grejer. Jag tror nog den största anledningen till att jag inte gillar Instagram och sånt här är för att på Instagram är det mycket att man uttrycker sig i text. Jag är inte bra på att uttrycka mig i text. Jag hatar att skriva och jag är dålig på att formulera mig i text. Så det är nog därför jag inte tycker om det så jättemycket. Jag är så jävla arg nu för att jag satt och gjorde storiesarna. Och så la jag till och med utkast på Instagram för att jag vill inte att det kommer upp en bild. Och så har jag ju fortsättningen sen. Ja, så att det kommer en bild och sen tar det 20 minuter tills nästa kommer, utan jag vill lägga ut allting direkt. Men så kunde man tydligen inte göra, för när jag går in på utkastet sen så försvinner all text som jag har skrivit, utan det är bara bilden som har sparats och inte texten och länkarna jag har lagt till. Så nu skiter jag i det. Ni får inte veta hur jag har gjort. Jag kanske tar tag i det om typ 4 veckor när jag inte är arg på detta mer, men... Nej, jag tänker fan inte sitta och skriva om. Alltså jag har skrivit så mycket, så jävla långa texter, och så bara skitet försvinner. Jag tänker inte göra om det. Det finns inte i denna värld. Jag tror att jag ska göra ingefära shots. För att jag har ju druckit så här ingefära med citron och honung. Så jag häller kokande vatten på det och dricker det som te liksom. Men jag vill liksom inte dricka te varenda morgon. För ibland vill jag dricka kaffe och sånt här. Och då tänker jag att då är det bra ingefära shot. För att jag vill ju tro att ingefära ska hålla mig frisk från förkylning. Vilket inte jag har gjort, för att jag har varit förkyld. Men jag vill tro det. Så jag tänkte att jag skulle göra ingefära shot, så att jag har det i kylskåpet och kan dricka av det varje morgon, och så kan jag ändå liksom dricka kaffe eller vad jag nu vill dricka till min frukost liksom. Så let's make some ingefära shots. Whoop. Så det vi kommer behöva, det är ingefära, citron och honung. Så jag bara skär upp ingefäran och citronen och lägger i en kastrull. Jag häller i vatten. Och sen så häller jag i lite honung. Jag har satt plattan på 4 för att... Alltså det är lite så här olika hur man ska göra det. Men vissa påstår ju att om man kokar det över 60 grader så försvinner allt... alla nyttigheter i det. Jag ska bara få upp lite värme på det så att det liksom kan... sprida sig i vattnet. Jag har satt mitt alarm på 20 minuter så den får stå här. Jag har även sänkt plattan till 2 för att jag orkar inte hålla koll på det. Så jag har satt den på 2. Satt timer på 20 minuter och så låter jag det bara stå här och gotta sig. Jag orkar inte liksom stå här och hålla koll på det och se om det kanske råkar bli för varmt eller bla bla bla. Så jag bara antar att 2 är bra och så får det göra sin egen lilla guide där. Timern har ringt. Stopp. Nu så behöver man en sil. Dock så har jag ett sånt här... vad fan heter den här? Jag tänkte säga dockslag, men det stämmer inte. En tratt. En sån här. Men här är en sil i, så jag behöver inte sila det. Men annars så ska alla bitarna silas bort. Så här uppe har ju allt löst fastnat. Sen här har vi ingefärshotten. Sen så ska ju den här förvaras i kylskåpet. Och man... Oj, du är jättesvårt att stänga. Vad fan? Man får ändå dricka upp det alltså relativt snabbt. För jag har ju inget konserveringsmedel eller någonting sånt här i. Så att det blir ju dåligt. Thank you.
Jag sprang ner här som en jävla galning. För att det var en ledig plats på de här skyddningsparkeringarna. Och det är där vi står för att vi använder inte vår bil varje dag. Oftast kör vi bara typ en gång i veckan när vi åker och handlar. Så helst vill vi ju stå där. För annars, om vi står här, måste vi ju parkera om bilen varje dag. Tror ni inte att det är en liten jävel som precis ställer sin bil där när jag precis har kommit ner? Så jävla tråkigt. Så nu så ska jag bara backa bak och så får jag flytta på bilen imorgon igen. Oh, alltså Sebbe lägger i handbromsen så jävla hårt, jag får knappt upp den. Jag har inte glasögon på mig heller så jag ser ingenting. Jag är lite inne på om jag faktiskt ska flytta in mina saker här i badrummet idag. För att jag vill jättegärna ha mina grejer här. Jag har även flyttat in den här lilla hortsen. Ska visa er. Den här. Selma tycker den är spännande. Jag flyttade in den här för att vi, alltså den har stått i vardagsrummet nu sedan jag flyttade ut den från sovrummet. Jag vet inte var jag ska ställa den. Så jag ställt den här. Jag tycker att där kan jag ha massa grejer i. Och sen så kan jag ha min hudvård och sånt i det här skåpet. Och sen så får jag Sebbes grejer flytta in i det andra. Och sen så får jag bara fixa här inne sen med kommod och sånt här. Jag skulle vilja göra det. Alltså jag, jag är så rastlös. Det kliar hela kroppen. Men jag känner att jag behöver göra någonting. Men innan jag börjar på det. Så ska jag faktiskt ut och gå. Så får vi se om det är lika kul när jag kommer tillbaka. Jag är inte alls taggad för att det är så fucking kallt. Jag höll på att dö innan jag var ute och skulle parkera om bilen. Jag hatar kylan. Jag hoppas det blir sommar snart. Det är så kallt utomhus. Jag är 100% redo på att fixa i badrummet nu. Jag ska göra det här badrummet till mitt. Sebbe kommer bli arg. För att jag flyttar på hans saker. Alltså det är synd om honom. Han bara så här jättelugn människa. Vill ha lugn och ro i sitt hem. Sen är det jag som alltid bara flyttar på allt. Springer runt, startar stora projekt mitt i ingenstans och gör livet allmänt svårt. Nej, men som jag har nämnt så trivs jag ju bättre här inne på den här toaletten, så jag vill gärna ha mina grejer här. Så jag tänker att Sebbe får flytta ut härifrån och jag får flytta in här. Dock behöver jag göra om lite bland hyllplanen. Som ni kan se, där sitter såna här grejer. De måste ju gå och flytta på. Men här är allt... Sebbes skit. Lite grejer är mina, men det mesta är hans. Jag passar på att städa av här också. Det var ganska mycket produkter som har runnit ut och satt sig. Jag har ställt ut lite saker för att se ungefär vad jag ska sätta hyllan. Alltså tandborsten är ju jätte hög. Men jag vet inte om det är realistiskt att tandborsten ska stå. Det kanske inte är. För då hamnar hyllan ända där uppe och det kanske är lite väl högt upp. Nu har jag flyttat in alla de här grejerna som jag ändå använder liksom typ varje dag. Jag har inte flyttat över allt än. Och jag har inte organiserat det så jättebra, men jag orkar inte. Jag ville bara ha in mina vanliga grejer här, så får jag fortsätta en annan gång. Som sagt, jag vill ju ha en till likadan kommod som vi har i den andra badrummet ha under. Så kan jag ha mina typ kroppsprodukter och sånt där också. Och... även sådana produkter som jag inte använder alltid, men ändå har. Jag har lite kris nu för att
det är ganska många saker som håller på att ta slut och så här samtidigt. Typ alla mina body lotions är slut. Och alltså jag måste ha en body lotion för... Alltså jag är så torr. Så jag måste smörja in mig. Annars får jag eksem. Och det är inte kul. Och så håller mina dagkrämer på att ta slut. Om 2 veckor är de nog helt slut. Så jag tänkte att jag skulle köpa en sån här jättestor förpackning. Jag tror de har 1000 ml. CeraVe's... vad heter den? Moisturizing cream typ. Den är ju både för kroppen och ansiktet. Och jag har haft den innan. Nu jag älskar den till kroppen. Och den funkar också jättebra till ansiktet. Så jag ska köpa den så får jag en liten 2-in-1 produkt. Sen så måste jag hitta en SPF. Och jag vill gärna hitta en SPF som är typ en kombinerad typ dagkräm och SPF. Eller kanske möjligtvis en färgad SPF. Just nu har jag 3 olika, jag har 4 SPF. Alla är typ så här. De kommer snart ta slut. Den ena tycker jag inte om så mycket. Alltså den här är så fucking dyr. Så jag hade inte köpt den igen på grund av priset liksom. Men sen så tycker jag inte om den så mycket. Den lägger sig jättefult under smink. Den gör verkligen det. Om den hade kostat typ så här 100-200 kronor. Då hade jag nog köpt den igen. För att jag gillar den ibland. Men alltså den är... Jag kommer inte ihåg hur mycket den kostar. 500 kronor tror jag nog. Till och med mer kanske. Men jag gillar det här att den har lite färg till sig. För att till exempel om jag inte har smink på mig. Så tycker jag ändå om att den jämnar ut huden lite. Så jag skulle typ vilja ha det. Och sen så behöver jag SPF överlag. För alltså den här som jag tycker om jättemycket från Garnier. Alltså den kommer ta slut typ imorgon. Men jag tänkte att jag... Om någon månad skulle jag lägga en beställning på YesStyle. YesStyle säljer ju jättemycket så här K-beauty. Och annan hudvård från andra asiatiska länder. Och de har ju så himla mycket bättre solskydd än vad som finns på marknaden här. Så jag tänker att jag ska lägga en beställning där. Beställa lite solskydd och sen lite olika produkter från Cosrx. Bland annat den här. Som jag faktiskt tycker om ganska mycket. Och jag använder ju CeraVe's Smoothing Cleanser. Tror den heter. Jag har den här. Den här, den såg ni i min hudvårdsrutin. Och den gör ju egentligen samma sak som den här från Cosrx. Bara att jag gillar formulan på den här mycket bättre. Så jag föredrar att använda den här och det är den jag har använt. Ett ganska bra tag nu. Så det tänkte jag att jag skulle göra om någon månad. För YesStyle är ju faktiskt jättebra att beställa. Alltså om man så här beställer mycket. Så är det värt det för att man får ju betala tull och så här. Men produkterna är mycket billigare där. Som till exempel så här Cosrx produkter kan man få för nästan typ 200 kronor billigare. Än vad de kostar på liksom Kicks och andra ställen där man kan köpa det. Även Claire's är billigare på YesStyle. Som sagt massa produkter som man inte direkt kan få tag på här i Sverige. Och massa SPF. Så jag ska lägga en beställning där sen. Men jag måste säga först... För det första spara ihop pengar till att göra beställningen. Och sen för det andra bestämma vilka produkter som jag verkligen vill ha. Och sen en hudvårdsfavorit som jag har haft nu. Alltså den här från Budgie. Jag älskar den här. Den är så himla bra. Jag har känt så här nu på senaste tiden att min hud är så himla torr. Och jag har inte känt att jag har fått tillräckligt mycket återfuktning av de krämerna jag vanligtvis använder. Kvällen. Så jag har börjat använda. Detta är ju en nattmask. Men en nattmask är ju samma sak som en nattkräm. Men den här. Alltså den är väldigt lätt och så här. Det är ju liksom en gel som ni kan säga så här. Men det jag älskar med den här är att den faktiskt. Alltså den stannar kvar på huden. För det första huden dricker upp allt av den. Men den sitter ändå kvar som ett lager på huden. Så när jag vaknar på morgonen. Så har jag ett så himla fint glow. Och jag känner mig inte alls torr. Och den här är inte så här. Den känns liksom inte fet. Så jag tycker om den här väldigt mycket på sommaren också. Och det var kvällsrutinen. Jag gillar egentligen inte
så här väggskåp, för om man tappar någonting så ramlar ner i vasken och så slår man sönder den. Men det är skönt att så här bara kunna se alla grejer man har. Den här håller jag på att använda upp just nu. Sen har jag några såna här The Ordinary produkter som jag skulle vilja använda upp bara. För att alltså det är så onödigt att slänga saker tycker jag. Så jag vill gärna använda upp det. Den här lilla rackaren. Som alla älskar. Men som jag inte har tyckt om så himla jättemycket. Så jag tror nog inte det blir ett till köp på den. SPF-erna som håller på att ta slut. SPF till läpparna. Jätteviktigt. Att inte glömma bort läpparna. Så just nu idag när jag spelar in så är dagen jag la upp min video när jag gjorde om i sovrummet. Och jag bad ju er om tips om vad jag kunde göra med byrån. För att de första två lådorna är jävligt svåra att öppna och stänga. Det var en av er som skrev att jag skulle prova att ta ett stearinljus på. Så det ska jag testa. För jag sa ju det att man kanske typ kunde ta med något vax eller något skit för att få det att glida lite bättre. För det som skiljer den här byrån med Malmbyråerna och några andra av deras andra byråer som är lite dyrare är ju att det är riktiga, alltså skenor som sitter på kanten och sen så är det skenor på lådorna som man sen sätter ihop så att de liksom glider på hjul typ. Här var ju bara så här plastskenor som träet typ så här åker fram och tillbaks på. Det är väl därför den var så billig, för att den var billigt gjord. Alltså det är ju det att det liksom, det glider ju inte på bra. Men det är ju så den är byggd. Alltså jag önskar att jag hade gått in och kollat, för man kan ju kolla hur monteringsanvisningen ser ut på hemsidan. Jag önskar att jag hade gjort det innan, för då hade jag aldrig köpt den. Men så smart var inte jag. Alltså jag orkar inte, det går inte ens att få ut de här nu. För så fort jag sätter den där emot, för att de här skruvarna som har satt fast med är ju såklart också gjorda av plast. Så när jag sätter någonting däremot så bara jag drar sönder plasten. Jag får inte ut dem. Alltså jag kan säga så här. Om jag hade varit rik hade jag aldrig köpt en IKEA-möbel hela mitt liv. För alltså kvaliteten är inte bra. Alltså det är så stor skillnad, för alltså förr kunde man ändå köpa IKEA-möbel och ändå få bra kvalitet. Men nu för tiden alltså. Allting är i princip skit. Och det är jättetråkigt. För även fast det liksom var ett billigt märke för typ så här 10 år sedan, så tyckte jag ändå kvaliteten var så himla mycket bättre på deras grejer. Men nu är det liksom bara, alltså verkligen så här slit och släng. Jag låter det vara, för det kommer bara sluta med att gå helt i sönder. Så. Ja. Det får vara lite svårt att öppna. Det är inte hela världen. Det är dags för mig att inta sängen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om dagens vlogg. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg igen. Hejdå.